Hässling ljus på. Det är körförbud här nämligen. Klockan är klockan 11 på kvällen. 23 alltså, ska vi säga. Här kommer Agnes som får ge fan i körförbud. Här kör man. Här kommer han. Alla raggarna. Ja. Sen bryr sig kommer körförbudet med. Det är bara kör den. Det är bara kör dig. Alla vägen kommer. Fullt av bilen. Totalt körförbud. Ikke en käft som bryr sig. Det är svårt att se om det är raggar. Vad fan är det för ni? Det är ju allt möjligt galskap här. Ja, det är lite roligare att kolla situationen. Jag såg den på TV idag. Värmlandsnytt. Det var en körförbud. Fortsatt körförbud står det på skärmen. Det ser inte sån ut. Vad fan. Det är ingen som har respekt här på någonting. Det förstår man. Det finns ingen respekt alltså. Nej, det kom en utan ljus också. Han säger, jag tror det är bättre att köra utan ljus. Han är det tillåtet. Det är bara sån små blå ljus, blå ljus. Kan vara Jönsson igen kanske som har tänkt på någonting. Men fan vet vad det var skumt det. Blå ljus där. Ja, så var den skum i hemmen. Det var riktigt skum där. Blå ljus där, det var nytt. Kanske tillåt det också då. Det blå ljus där. Ja, det var riktigt skumt det där. Blå ljus fram igen. Det måste vara att Jönsson är liggande, kan jag tveka man. Det kommer en till där, som sen det kommer som fan och alla vägen från. De ska ju nå flygplan kanske. På Gardermoen. Sticka av på Sverige så ut som. Jönsson ligger en sticka av allt. Ska vi se. Ja, för spökt och roll. Det är märkligt. Ska vi se vad som ser jag på. Lite spännande om det är fredagskväll. Som sagt, totalt körförbud. Klockan 6 på morgonen. Tror jag nog. Sticka av oss att ta mig i fel. Jag kommer in med full ljus på då. Det här är inte så bra. Det kan man heller ikke gjøre midt i staden, kjører med full ljus ut, jeg vet. Det gjør oss mye akkurat til, for jeg slår ned ljusen. Nei, jeg står full ljus på. Hva skal jeg gått for? Det er sånn da. Nei. Så han kjører på, skal vi se, han gasser på full gass. Den er farlig, så her. Oi, her. Det var fart her, å, faen var fart her. Jag märkte, jag såg en raggarbil som kom i stan 150 km i timmen sen man kom tillbaka sen. Jag syns det hör en på. Är det han som kommer där? Jag syns det hör sån ut. Han var bak där.